Jag står här med Kristoffer Paulsson, amatören från Vasatorp, som leder Stora Hotellet Bryggan Fjällbacka Open efter dag ett. Du sköt 65 slag minus 6 idag, vilket är väldigt bra. Du är ensam ledare. Vad utmärkte ditt spel idag? Det var väldigt stabilt av hela ronden, tyckte jag. Sen hjälper det felet att putta såklart. Så är det man ska skjuta lågt såklart. Många har haft problem med vinden. Hur påverkar det ditt spel? Jag är van att spela i vind och jag är från Skåne och det blåser ofta där nere. Så det är inget som jag har några problem med. Sen slutade det blåsa sista 9, så det var inte så farligt. Du är ganska ny på Swedish Golf Tour. Hur många starter har du haft där tidigare? Jag spelade 3 tävlingar förra året, så det här är min fjärde. Och vad planerar du framtiden att spela? Är det detta som är målet eller du vill vidare uppåt? Nej, jag vill självklart vidare uppåt, men det här är ett steg på vägen. Om man ser till vardags, vad hittar du på om dagarna när du inte spelar golf? Jag går i skolan, så har vi, jag går på rigget till Helsingborg. Så då tränar vi, går tillbaka till skolan igen och sen så ut på golfbanan direkt igen. Och så, det är väl det enda vi gör. Så de stora förmånerna har golfen som vardag i ditt liv, det är ju härligt. Men om man ser till andra amatörer, om vi ska inspirera andra, hur mycket påverkar det att gå på ett riksidrottsgymnasium? Ja, vad kan du göra för ens amatörkarriär? Det är en stor fördel, tycker jag. Absolut. Det är något jag rekommenderar för allihopa. Man får ju väldigt bra hjälp. Man är bra tränare, bra möjligheter till Vasatorp som vi är uppe och tränar på. Jättebra träningsmöjligheter. Vi har alla så här, fystränare och all möjlig utrustning som behövs. Så hela paketet är hur bra som helst. Man får alla delar. Vad bra, det ser vi verkligen på ditt spel. Om vi ser inför morgondagen, hur gör du för att ladda om och vad ska du göra för att fortsätta prestera? Jag ska nog bara försöka spela mitt eget spel och inte tänka så mycket på annat. Spela vidare som idag helt enkelt. Du, det låter kanon. Lycka till imorgon. Tack så mycket.